Jag minns inte. Ja, de orden använder Hillary Clinton 20 gånger i förhör om användandet av en privat e-mail-server. Det är den konservativa gruppen Judical Watch som vänt sig till domstol för att ställa Clinton till svars. Förhoppningen var att Clinton skulle tvingas vittna men en federal domare nöjde sig med skriftliga svar som lämnades under ed. Hillary Clinton skickade över dem igår och Politico har tagit del av dem. Enligt politiker försvarar sig Clinton bland annat med att hon aldrig blev varnad om att hon riskerade att bryta mot lagen om hon använde en privat server istället för Utrikesdepartementets. Hon säger också att hon inte kan komma ihåg ifall någon varnat henne för risken att hennes privata server kunde bli hackad. Hela 20 gånger använder hon meningen do not recall i sitt svar. e mailhistorien historien har ställt till med stora problem för Clinton under hela valkampanjen. Men den senaste tiden skandaler kring motståndaren Donald Trump har varit till hennes fördel. Clinton har nu en tvåsiffrig ledning i flera av de senaste nationella mätningarna. Hon har också tagit ledningen i viktiga delstater där Trump tidigare haft försprång.